Ska vi stanna inför Romarbrevet. Det är Paulus stora testamente, det teologiska testamentet, där han förklarar vad den kristna tron går ut på. Och därför så är det fantastiskt intressant att läsa det här brevet och läsa det om och om igen. Och som Luther, han sa, jag citerade igår kväll: detta är det brev som du bör kunna utan till ord för ord och dagligen hämta din näring därav. Så viktigt är det. Dessutom så är det väldigt intressant när man läser Romarbrevet och inte finner det man tror ska stå där. Jag ska återkomma till det imorgon förmiddag. Det finns väldigt mycket som vi har med oss i bagaget i kyrka och frikyrka som vi tycker är alldeles självklart. Och sen när vi försöker hitta det så finns det inte där. Det är lika intressant, tycker jag. Orsaken till att Paulus skriver Romarbrevet, det är att han är nere i Korint i Grekland. Och så vet han att han ska få lov att besöka de kristna i Rom. Och innan han åker iväg till församlingen i Rom så skriver han ett brev och talar om varför han kommer, vad det är som ligger på hans hjärta. Alltså, det är ingen dum modell. Tänk om Ingemar, han skulle ha skrivit det här till församlingen i Edsvära, ett sånt här brev. Alltså, istället för att vi bara talar om att vi kommer, så bör vi tala om vad är det som ligger på våra hjärta, vilka brev man skrev förr i tiden. Det är orsaken till att vi har Romarbrevet. Nu blev vi stilla än en gång. Och så ber vi dig, du helige, som la ner det här i Pauli hjärta. Vi ber dig, Herre, att detta ord, Herre, som inte täres utav tidens tand, vi ber att du skulle levande göra det för oss var och en på ett sådant sätt som du hade tänkt att det skulle få vara. Om detta ber vi dig i Jesu namn. Amen. Ifrån den första versen ska vi läsa de sju första verserna, och jag följer Svensk folkbibel om det inte skulle stämma riktigt med din. Från Paulus, Kristi Jesu tjänare, kallad till apostel och avskild till Guds evangelium som Gud har utlovat genom sina profeter i de heliga skrifterna. Evangeliet om hans son, som till sin mänskliga natur föddes av Davids släkt och som genom helighetens ande blev med kraft bevisad vara Guds son, allt ifrån uppståndelsen från de döda. Evangelien om Jesus Kristus, vår Herre. Genom honom har vi fått nåd och apostlaämbete för att bland alla hedna folk föra människor till trons lydnad för hans namns skull. Bland dessa är också ni som är kallade att tillhöra Jesus Kristus. Jag hälsar er alla som bor i Rom, ni Guds älskade, hans kallade och heliga. Nåd var med er och frid ifrån Gud vår Fader och Herren Jesus Kristus. Amen. Paulus, han börjar vanligtvis med att presentera sig och tala om: vem är jag egentligen? Vad är det för uppdrag jag har? Och då var Paulus noga med att bevisföra: jag är liksom inte vem som helst. Jag är en apostel. Det var ju det han var misstänkt för att inte vara. Det var det han blev ifrågasatt av andra församlingar: är du verkligen en apostel som har fört dig så illa mot de kristna? Och därför är Paulus lite noga med sin identitet och sin kallelse. Jag är kallad att vara en apostel. Och så förstärker han det och säger: jag är Kristi Jesu tjänare. Alltså, jag har en tillhörighet. Och jag lägger det här ordet till dig att gå hem och fundera över när Paulus säger det här: jag är Kristi Jesu tjänare. Vanligtvis så säger han, eller Petrus, eller Johannes: jag är Jesu Kristi tjänare.
Men ibland, framförallt när Paulus ska presentera sig, så vänder han på det här, de här två namnena. Jag är Kristi, Jesus tjänar. Gå gärna hem och skriv ner alla ställen du kan hitta i Nya Testamentet där just den här ordningsföljden finns. Och se om du hittar en gemensam faktor. Och du ska bli överraskad att det finns en sån ordning i Guds ordet även på detta. Sen börjar Paulus att tala om Jesus Kristus. Och så säger han så här. Att Jesus, han hade en mänsklig natur. Det här känner vi ju till. Inte sant? Alltså vi vet att i evangelierna så har vi släkttavlorna. Vi kan följa honom tillbaka generation, generation. Och vi kommer ända tillbaka till vem då? Ja, vi kommer tillbaka till Abraham. Vi kommer tillbaka till Adam. Och vi kommer ända tillbaka till son av Gud. Och så har du Jesu mänskliga släkttavla i det hela. Och så kommer det andra, nämligen när Paulus säger så här, att han är bevisad med kraft att vara Guds son. Och det är här som själva skärningspunkten ligger. Vem var Jesus Kristus? Ja, han var inte bara utav mänsklig natur, utan han var med kraft bevisad vara någonting annat. Och vad är det för bevisning vi har? Vad är det för vittnesbörd som talar om att denne Jesus var någonting mer än en vanlig jude? Johannes, han hjälper oss lite på traven. Och han säger så här i första Johannesbrevet att det finns tre stycken starka vittnesbörd om Jesus. Och de tre vittnesbörden, det är andens vittnesbörd, vattnets vittnesbörd och blodets vittnesbörd. Känner vi igen, va? Tre vittnesbörd. Ibland så vänder vi på de där tre vittnesbörden och kanske tycker inte det är så noga med ordningsföljden. För att om vi vänder på alltihopa så passar det in i en väckelsemiljö. Inte sant? Så vi talar först om blodet, om försoningen. Inte sant? Och sen kommer vattnet, nämligen dopet. Och så kommer andens vittnesbörd, andedopet. Och så tycker vi, här har vi fått tre stycken underbara vittnesbörd. Problemet är bara att det står inte i den ordningen. Det börjar faktiskt med andens vittnesbörd. Och så kommer vattnets vittnesbörd. Och så kommer blodets vittnesbörd till sist. Inte sant? Så då är frågan, var hittar vi de här bevisföringen i vår historia och i vår bibel? Som Paulus säger, med kraft är Jesus bevisad vara Guds son. Och vi följer Lukas, aposteln Lukas, så har han dem i sitt evangelium. Det första vittnesbördet, nämligen andens vittnesbörd, det är när ängeln kommer till Maria uppe i Nasaret. Alltså den här unga flickan, och säger, Maria, var inte rädd. Men du ska få lov att vara med om någonting alldeles senastående. Den helige ande ska komma över dig. Och du ska få lov att bära någonting inom dig som inte är mänsklig säd, utan som ska vara det heliga. Där kommer andens vittnesbörd om Jesus. Vad har vi vattnets vittnesbörd? Jo, det är också i Lukas evangeliet, när Jesus, han döps av Johannes. Och när han går upp ur dopet så öppnar sig himlen. Och så hör man en röst som säger, denne är min älskade son. Ett vittnesbörd från en annan värld. Nämligen där Gud själv vittnar om att denne personen Jesus är inte en vanlig jude i Israel. Utan han är Guds son. Och så har vi det tredje vittnesbördet,
blodets vittnesbörd. Vad har vi det? Ja, det är Lukas som också har det, men så får vi koppla på Johannes. Och det är vid korset. När Jesus har gett upp andan, då går en soldat fram och sticker upp sidan på Jesus och det kommer ut blod. Och när blodet kommer ut, då säger hövdismannen så här: förvisso är denne Guds son. Det är de tre vittnesbörden. Och så har Paulus till ett här, ett av de starkaste, där han säger så här: han är Guds son allt ifrån uppståndelsen ifrån det döda. Ty Jesu uppståndelse från det döda, det är den första förstlingen, om vi uttrycker det så, förstlingen utav det uppståndna. Så vi har ett fyrfaldigt vittnesbörd om att Jesus inte är en vanlig jude, utan han är Guds son, kraft bevisad. Och det här är lite grann intressant idag i svensk kristenhet, där de här fyra vittnesbörden nästan är ifrågasatta. Vem var Jesus? Jo, säger många idag, han var en vanlig jude. Och om han var en vanlig jude, ja, då har han ju inte uppstått ifrån det döda. Nej, säger man, det är väl heller inte särskilt viktigt. Långt, långt in i kristna led så börjar man ifrågasätta det som var själva livsnerven hos Paulus, att Jesus var inte vem som helst. Och därför så är han så noga med argumentationen och den historiska sakligheten och fakticiteten. Vi tror inte på vad som helst. Det gör vi inte. Vi tror på det som är historiskt äkta, undersökt och korrekt. Nu går vi vidare. Paulus, han hade ett uppdrag, och det var inte vilket som helst. Han skulle inte åka till Rom för att bara predika, sjunga och föra människor till tro. Utan han hade ett uppdrag, och han säger så här i den femte versen: genom honom har vi fått nåd och apostlaämbete för att bland alla hedna folk föra människor till trons lydnad. Det är Paulus uttryckte. Det är hans stora kallelse. Paulus, det är hedna aposteln. De andra, de var till för judarna, för Israel. Och Paulus, han är den som lär oss att väldigt, väldigt konsekvent skilja mellan judar och hedningar. Alltså, det Gud har gett till Israel, det har han gett till Israel. Punkt slut. Det han har gett till hedningar, det har han gett till hedningar. Han skiljer väldigt, väldigt konsekvent på de här två folkslagen. Jag ska återkomma till det lite grann imorgon förmiddag. Men det är en intressant tanke. För ibland tror vi ju att hela den här boken, oavsett vad som står i den, gäller alla människor i alla tid. Det skulle Paulus aldrig hålla med om. Han är väldigt noga med att tala om, vem är det Gud har gett det till? Vad har Gud gett till Israel som ett egendomsfolk? Och vad har Gud gett till hedningar? Och därför så skiljer vi på väldigt mycket i relation till judendomen och till oss kristna. Vi tillämpar inte inom kristenheten omskärelsen. Vi gör inte det. Vi håller inte sabbaten. Bara för att ta två av de absolut viktigaste fundamenta som finns inom den judiska tron. Men vi förhåller oss ganska så fria i förhållande till det här. Varför då? Jo, därför att Gud har en hälsning till Israel. Ett förbundstecken till Israel. Och han har någonting helt annat till hedna folken, som vi ska se imorgon förmiddag. Han är kallad till hedna folken för att göra någonting alldeles speciellt. Upprätta trons lydnad. Vad är det? Vad är trons lydnad?
Ja, det är lite mer än att bara sitta och lyssna på evangelium. Det är lite mer. Trons lydnad innebär att du ger Gud rätt i det han säger om dig. Och det innebär inte att du bara liksom säger ja, men det, ja, det är nog sant det där. Ja, jag ger Gud rätt. Nej, se, det är inte trons lydnad. Utan trons lydnad innebär att du hör, du drar konsekvenser utav det, och det resulterar i någonting i ditt liv. Och inte förrän det att det har resulterat i ett handlings, i en handling, har trons lydnad blivit en erfarenhet i ditt liv. Vi tar ju inte ställning till en ideologi, utan till en Gud. Inte sant? Och det var detta som Paulus han sysslade med. Det var det han var överlämnad åt, detta med trons lydnad. Och han gjorde det individuellt, med en efter den ene. Och han gjorde det i offentliga möten, men framförallt så samtalar han en och en för att föra fram dem till trons lydnad. Och han var så noga med bevisföringen. Alltså att ställa människorna inför ett faktum där det inte fanns några utvägar på något håll. Och han använde alla metoder som överhuvudtaget gick att uppfinna. Och syftet var ett enda. Trons lydnad. Därför börjar Paulus i det första kapitlet och avslutar Romarbrevet i det 15:e kapitlet med precis samma sak. 15:e kapitlets 18:e vers. Där säger Paulus: jag vågar inte tala om annat än det som Kristus har utfört genom mig, för att hedningarna skulle föras till lydnad genom ord och gärningar, genom kraften i tecken under och genom andens kraft. Alltså till och med nådegåvorna, tecken och under, de hade inget självändamål, utan de var insatta i en övergripande kallelse, och det var att vara bevisföringen för att människor, den enskilde, skulle vara utan ursäkt och överbevisas genom undervisning först och främst. Och så kommer det här andra till, som en överbevisning för att vägleda och hjälpa och uppmuntra människor att ta ställning och ge Gud rätt. Inte bara sitta och säga: ja, men det är nog sant det där. Det är nog som han säger. Eller: jag håller Guds ord för sant. Sen gör man som man vill. Det är inte trons lydnad. Det är trons olydnad. Ty den som hör och gör, det är den bibliska modellen. Den som hör och gör. Och därför är Paulus så oerhört noggrann just med bevisföringen, argumentationen, stänga alla flyktvägar och sakta men säkert föra människor fram till en överbevisning. Nästa vers tar vi bara inom en liten parentes. Vi hinner inte ta alla verserna, men jag vill ändå peka på den, för den är så typisk paulinsk. Jag hälsar er alla som bor i Rom, ni Guds älskade, hans kallade och heliga. Nåd vare med er och frid ifrån Gud, vår far och Herren Jesus Kristus. Först och främst tackar jag min Gud genom Jesus Kristus för er alla. Alltså, det, hur bökigt det än är, så började Paulus alltid med att tacka Gud för dem. Det är liksom en paulinsk inställning om man arbetar i en församling. Hur svårt han än hade det, hur misstänksam eller misstänkliggjord han än blev, när han tänkte på församlingen eller de olika församlingarna,
så började han konsekvent med att tacka Gud för dem. Du kan ju tänka på om du själv står i en församlingssituation. Vi börjar ofta med det bökiga och där kör vi fast. Och så kommer vi liksom inte längre. Inte sant? Paulus, han är konsekvent i det. Jag tackar Gud för er. Och sen kunde han ta upp problemen, vägleda dem och komma vidare. Och nu ska vi gå till den bibelvers eller de bibelverser som är kanske mest kända i det första kapitlet. Där står det så i den 16:e versen. Jag skäms inte för evangelium. Det är en Guds kraft som frälser var och en som tror. Först för juden och sen för greken. Rättfärdighet från Gud uppenbaras i evangelium av tro till tro, som det står skrivet. Den rättfärdige ska leva av tro. De här två verserna, de känner vi säkert igen. Det är kanske de två mest kända, var i fall i det första kapitlet. Många utav andens stora personligheter har fått hjälp just av de två verserna. Så var det till exempel med Luther. När Luther läste för att bli katolsk kardinal nere i Rom, då kämpade han en heroisk kamp för att om möjligt komma fram till det som varenda människa på jorden strävar efter, nämligen frid i sitt inre. Han läste, han bad och han kröp på den här trappan, om du har varit i Rom, där man fortfarande idag kryper trappsteg efter trappsteg. Man går inte vägen upp, man kryper det ena trappsteget efter det andra och man ber sina böner och man läser bibelordet och man gör liksom efter en liturgisk modell för att komma till det översta. Där finns det ett altare. Ännu idag är det på det sättet. Och de som lyckas bedja alla böner, göra som den katolska kyrkan lär och komma ända dit upp, de är utlovade vid altaret rättfärdighet på grund utav religiösa handlingar. Luther är, vad jag känner till, den enda som började krypa på de här trapporna, men någonstans i mitten utav de här väldiga terrasserna reser han sig upp och så går han trappstegen ner för igen. Och inse, det här är ingen väg att få frid med Gud. Och så sätter han sig i sin klostercell. Och han är förtvivlad. Han upplever att Satan kör med honom. Och en dag berättar historieböckerna när han sitter där. Så tar han bläckhornet och så slänger han bläckhornet i väggen så det bara skvätter om det. Ännu idag, sägs det, så finns det bläcket i väggen, men man har nog kastat ett och annat nytt horn. Eftersom turisterna gärna vill ha med sig lite grann hem. Det får vara hur det vill med det. Vad som är det viktiga, det är att rättfärdighet aldrig någonsin kan vinnas genom religiösa handlingar eller genom teologi. Aldrig. Sen har vi nog var och en ganska mycket i bagaget, vänner, utav den här varan. Vi har kanske inte de här trappsatserna vi ska krypa på, men vi har saker och ting som jaget, mitt jag, är applicerat till. Därför att det är på det här sättet, förstår du, ingenting är så djupt rotat i människan som att jaget måste göra någonting i det hela. Intressant. Alltså jag måste väl i varje fall ångra mig. Eller bedja. I varje fall måste jag väl ändå på något sätt tro om jag ska få vara en kristen. Och jag bör väl låta döpa mig och kanske vara med i en församling. Alltså jaget är det sista som lämnar den sjunkande skutan. Och låt oss bara säga, ju fortare du blir fri från jaget, ju fortare kommer du in i friheten.
Därför att jaget är inte kopplat till evangeliet, och evangeliet förutsätter inte jagets insatser. Utan det är Paulus som hjälper oss att komma till det här. Nu lever inte mer jaget. Jag lever inte längre. Och ju fortare vi kommer dit, ju fortare kommer vi in i glädjen, friheten och befrielsen. Det är så Paulus argumenterar. Så när Luther satt i sin fängelsecell, kämpade med den syn som fortfarande råder inom katolska kyrkan, så bröt liksom en stråle från himlen in, och han upptäckte någonting som han aldrig hade sett tidigare. Och det är när Paulus säger det här: evangeliet är en Guds kraft som frälser. Varför då? Jo, säger Paulus, rättfärdighet från Gud uppenbaras i evangeliet. Och det där ordet uppenbaras, det är själva kardinalordet. Evangeliet är ingenting som ett halvfabrikat, så Gud han ger dig ett handlingsmönster hur du ska göra. Nej, evangeliet innehåller i sig någonting som när det blir uppenbarat så förvandlas det till en Guds kraft. Och det är ett av kardinalorden för Paulus. Det är Guds kraft. Vad är detta för någonting? Vad är Guds kraft? Och vad tänker vi på när vi tänker på Guds kraft? Alltså ibland har vi en referensram i vissa kristna termer som inte frigör oss, utan som på något sätt trälbinder oss. För många så är ju Guds kraft något extremt levnadsmönster som är omöjligt för mig att få vara med om. Alltså det är till för några andra. Ungefär som Karlsson på taket. Känner ni till den lilla parveln? Alltså han är ganska oskuldsfull, Karlsson på taket. Alltså han som har propellern på ryggen. Och vissa tror att Guds kraft är att leva som Karlsson på taket. Det är att man liksom flyger i något knepigt väsende över församlingen och landar lite grann försiktigt i vissa situationer och kommer med en viss uppmuntran. Sen lyfter man igen. Och så flyger man till nästa. Och man är omöjlig egentligen att tillfångata. Och det är klart att om jag har den synen på Guds kraft, så är den, förutom att den är lögn, så innebär den att den utestänger mig att få vara med om det. Så var är Guds kraft? När vi läser Paulus, vilket är sommarens stora upptäckt för mig, att få läsa igenom hans brev bara med ett enda syfte: hur tolkar Paulus Guds kraft? Så låt mig få ta tre stycken områden. Och de kommer precis i den här prioriteringen. Guds kraft är för det första det viktigaste, och skulle kunna få vara det enda. Det är talet om korset. Det är Guds kraft. Vi skulle kunna stanna där, för vi behöver inte mer. Talet om korset är Guds kraft. Och för att riktigt förstå det här, så skulle man nästan få vara med om att sitta i rännstenen med en människa som fullständigt har misslyckats, där det inte finns någon förhoppning på något sätt, sitta tillsammans med vederbörande och lägga handen på hans eller hennes skuldra och bara viska in evangelium i honom eller hans, hennes eller hans öra. Det är Guds kraft.
Paulus, vi kan gå till första Korinthierbrevet. Det är där Paulus han utvecklade det här lite grann. En undervisning som är nästan lika aktuell idag som på Paulus tid. Paulus han hade många olika typer av åhörare. Mycket olika önskemål. Judarna begär tecken och andra ska ha vishetslära och den tredje gruppen ska ha si och den fjärde så. Somliga tycker det är väldigt märkvärdigt och andra tycker andra saker är imponerande. Och så började församlingen att dela upp sig i olika schatteringar. Vem är mest andlig och vem är mest fylld av kraft? Det är det som Paulus tar upp. Och så säger han: vi har bestämt oss för en enda sak. Vi möter inte de behoven. De kan inte utmana oss. Alltså de här schatteringarna som bara vill att det ska vispa runt i själen och själslivet. Därför att själen och det själiska, det är ju en sak. Men vi har ett annat syfte. Och därför säger Paulus, 1 Kor 1:18: detta budskap om korset är en dårskap för de som blir förtappade, men för oss som blir frälsta är det en Guds kraft. 24:e versen: för det kallade både judar och greker och predika vid Kristus som Guds kraft och Guds vishet. Och den 2 kapitlet: när jag kom till er bröder var det inte med stor vältalighet eller hög visdom som jag predikade Guds hemlighet. Jag hade nämligen bestämt mig för, när jag var hos er, att inte veta av något annat än Jesus Kristus som korsfäst. Svag, rädd och mycket orolig kom jag till er. Mitt tal och min predikan bestod inte i ord som kunde övertyga genom mänsklig visdom, utan genom en bevisning i and och kraft. Vi vill inte att er tro ska bygga på människors visdom, utan på Guds kraft. Vi kan följa den tanken genom hela Nya testamentet. Alltså det är här Paulus lägger ner allt krut. Din tro vilar inte på teologisk övertygelse. Den vilar inte på vad våra fäder kom fram till i teologiska sanningar. Den vilar på Guds kraft. Guds kraft är en uppenbarelse genom evangeliet om Kristus. Och på den vilar det. Var hade Paulus fått det här ifrån då? Varför var det här så viktigt för honom? Ja, jag tror att han hade fått det av en händelse i Israel, när Jesus tar lärjungarna lite avsides och så frågar han dem: hörni, vem anser folket att jag är? Och säger de, somliga säger att du är Elia och någon annan av profeten och så här. Jag tror inte Jesus var så intresserad av det. Det visste han nog redan om. Utan han ville komma till skott. Vem anser du att jag är? Då kliver Petrus fram och säger: du är Messias, den levande Gudens son. Och då säger Jesus: salig är du Simon, ty kött och blod, det vill säga intellektet, har inte uppenbarat detta för dig, utan min far är, som är i himlen. På denna klippa ska jag bygga min församling. Det är Guds kraft. Alltså det är en uppenbarelse som finns fördold i evangeliet. Och när det evangeliet uppenbaras förvandlas det till Guds kraft. Intressant. Alltså de flesta svenska hem, de har en bibel. Och kanske flera. Det är inte automatiskt så att bara för att jag har Bibeln i en bokhylla att jag får erfara Guds kraft. Många kristna läser faktiskt varje dag någon form av andagsbok.
eller Bibeln. Det är inte automatiskt att bara för att jag läser Bibeln eller en andaktsbok att jag får erfara den Guds kraft som Paulus talar om. Ty det är en uppenbarelse, säger Bibeln. Och därför så har vi fått en hjälpare som hjälper oss i kodsystemet. Uppenbarade. Och det är det Paulus talade om i Efesierbrevets första kapitel. När han för församlingen i Efesus böjer sina knän och ber. Att Gud må ge dem en uppenbarelsens ande. När du läser den här boken så ska du veta att det är fullt förståeligt om man säger jag förstår inte vad som står där. Det är nästan själva poängen utav det hela. För att du ska bli beroende utav den tredje personen i Gud. Som en uppenbarelsens ande. Och när han lite granna drar täckelset åt sidan. Och man upptäcker någonting som du aldrig i ditt liv har sett förut. Då börjar det hända. Det hände mig i natt. Ja. Jag måste halvbekänna en liten synd för dig, Anders. Du frågade om jag hade sovit bra. Det var nog inget fel på madrassen som du sa, Agnes. Men det var ju fel om jag sa att jag har sovit väldigt bra. För det har jag inte gjort. Av en mycket enkel anledning. Och det var att innan jag gick och la mig så visade Gud mig på någonting som jag ska ta på torsdag kväll som jag i princip aldrig har sett på det sättet. Alltså jag har förberett gudstjänsten för torsdag kväll. Jag har jobbat med den hemma. Jag har bett till Gud om den. Och igår kväll så var det bara att lägga allting åt sidan. För då visade Herren någonting. Det är så det fungerar. Och sen kan man gå genom eld och vatten, vet du. Då spelar det ingen roll vilken respons man får. För man har någonting inom sig. Som är så vida viktigare än något annat. Det är Guds kraft. Guds kraft i frälsning. Det andra begreppet för Guds kraft som Paulus använde när han talade om Guds kraft, det är att få orka med i ett församlingsarbete. När Paulus han skriver breven till Korint och Filippi så radar han upp alla svårigheter som han är med om i församlingsarbetet. Och det är inte lite. Han är misstänkliggjord, han är beljugen, han är baktalad, han är kastad i fängelse. Alltså så mycket eländes elände att det är obegripligt att han överhuvudtaget fortsätter. Men så säger han i Filipperbrevet, när han har orerat i allt detta. Allt detta förmår jag genom honom som ger mig kraft. Alltså kraften var inte för att det skulle vara ett extraordinärt liv. Utan det var för att han skulle orka med att stå i församlingar som hade en hög andlig bekännelse. Men som präglades av så ofantligt mycket kött. Då behövs en Guds kraft. Det är så Paulus han argumenterar. Alltså han bad till Gud om att bli befriad ifrån det värsta, denna satans törntagg som satt i hans kött. Vi behöver inte spekulera vad den var i. Men jag är lur på att det var inte någon fysisk sjukdom. Jag är lur på att det var de där illbattiga missionsvännerna i Korint som på allt sätt försökte att såra och skjuta honom i sank och det ena med det tredje. Tre gånger bad han, Herre ta bort det där. Och Herren säger bara, du Paulus, lugna dig. Min nåd är nog för dig. Ty i svagheten fullbordas Guds kraft. Alltså vi behöver den i vårt församlingsarbete utan att klaga på missionsvänner. Och det är det godaste som denna jorden bär oftast. Sen finns det ju andra bitar. Och då behöver vi inte en sån här Karlsson på taket kraft. Men för att orka med ett år till. En bit till. Så vi inte hamnar på åskådningsplatsen.
läktaren eller avbytarbåset, utan kan säga: jag står kvar här. Jag står kvar här. Jag ber till Gud om en ändring, men jag står kvar här. Därför att i min svaghet kommer Herren med sin kraft. Andra Korintherbrevets 13 kapitel. Och där går det till och med så långt. Så Paulus, han säger: jag berömmer mig av mina lidande. Jag berömmer mig av min svaghet. Det har jag inte hört någon bedja om här. Alltså, det är ingenting som vi tycker är särskilt tacknämligt. Men för Paulus var det: jag tackar Gud för det här. Därför att in i detta kommer Herren med sin kraft. Det tredje området där Guds kraft är synliggjord är naturligtvis när Herren visar dig alla de tecken och under som åtföljer ordet. Och det tecken och under var en manifestation för evangeliets trovärdighet. Vi kommer inte med vishetsläror, säger Paulus. Vi möter liksom inte intellektets längtan efter ännu mer filosofiska spekulationer. Vi kommer med ett evangelium som Herren bevisar genom tecken och under, genom andens kraft. Så har vi överallt förkunnat evangeliet. Men det första tror jag är det viktigaste. Det är talet om korset till frälsning. Det andra, jag tror det är det näst viktigaste, att vi ska orka en bit till. Och det tredje, manifestationen. När du i all svaghet och när jag i all ynkedom har fått säga några ord om Herren, så tar han liksom hand om det där och förvandlar det och bekräftar det på ett sätt som varje fall inte jag kan på något enda sätt förklara. Evangeliet, Guds kraft till frälsning. Till sist, Galaterbrevet. Bara som en liten modell utav hur Paulus han tänkte när han arbetade. För jag tror att vi kan få samma strategi när vi arbetar i en församling. Galaterbrevets första kapitel. Elfte versen. Jag vill göra klart för er bröder att det evangelium som jag har predikat inte kommer från människor. Jag har inte fått det eller lärt mig det utav någon människa. Jag har tagit emot det genom en uppenbarelse från Jesus Kristus. Det finns en fara i att läsa det här. Därför att ibland har det förekommit missbruk. Och missbruket har varit att vissa människor känner att om det där gick för Paulus så går det för mig också. Och så kommer man med egna uppenbarelser som man har fått från Gud, säger man. Och det är ju väldigt svårt att säga någonting när en människa kommer med en uppenbarelse från Gud. Men vi ska vara synnerligen försiktiga med det där. Vi har evangeliet och där ryms allt. Där ryms allt. Men vi må samtidigt be till Gud om att evangeliet inte blir bara teologi och bara blir lärosatser eller dogmatisera, utan att det verkligen får lov att uppenbaras till frälsning och till kraft för oss var och en när vi går vidare. Därför så ska du få ett handlingsprogram. Vad du ska göra och vad jag bör göra. Det är att försöka att få tid, mycket tid, att bara umgås med Gud. Därför att din tid med Gud är så oerhört mycket viktigare än din tid för honom. Få tid att lyssna, få tid att läsa ordet, få tid till det. Och nu är det så välordnat i Sverige, förstår du, så att alla människor har lika mycket tid. Och då blir det en prioriteringsfråga. Därför att det är ju så här att idag har vi ju liksom inte tid med någonting. Och när vi äntligen skulle få lite tid över, när vi blir pensionärer,
så vet jag inga som är så stressade som pensionärer. För då hinner man ingenting. Jag säger det än en gång. Se till att du får tid med Gud. För det är det viktigaste. Och jag säger det av egen personlig erfarenhet. Jag har varit ute som förkunnare 36 år. Och jag tycker att jag har fått mycket tid. Jag har varit privilegierad i att få tid med Gud. Men när vi flyttade in i den bostad där vi bor nu, så föreslog min fru en sak. Och det var att vi bör börja varje morgon med att efter frukosten så går vi in i rummet. Och så tar vi fram psalmboken. Och så sjunger vi en psalm. Och så läser vi ett kapitel ur Bibeln. Och sen böjer vi våra knä. Och när hon sa det så reagerade jag som kristen förkunnare. Duger det inte att sitta vid köksbordet som vi har gjort innan? Jo, det är klart. Men jag har lärt mig en sak, och det är lite av lydnaden. För att oftast talar Gud väldigt starkt genom kvinnor, mycket mer än till män. Och jag kan bara säga så här, jag är förvånad över resultatet. Det är inte några himlastormande karismatiska upplevelser. Vi sjunger en psalm. Vi började på första psalmen i psalmboken. Och så sjunger vi psalm efter psalm. Och kan vi inte melodin, då läser vi den. Och så läser vi kapitel och så böjer vi knä. För jag tror på det här, vet du. Tid med Gud är viktigare än tid för honom, där du ska göra annat för andra människor. Gud, prioritera det här, att du umgås. Se tid att du får tid att lyssna, läsa, reflektera över ordet och bedja den heliga ande att han uppenbara ordet så det blir kraft, glädje och frid i ditt liv. Ty allt det som leder till Guds fruktan, allt skänker han oss genom uppenbarelsen om Jesus Kristus, genom sitt eget ord. Amen. Far i himmelen, ta nu hand om dessa enkla ord. Uppenbara Jesus för oss på ett sätt, Herre, som kommer att påverka våra prioriteringar, vår tid, våra attityder, vårt sinnelag. Far, jag ber dig om det. Herre, om ditt ord är sant, vilket vi tror, så ligger allting fördolt i evangelium. Jag ber dig, Herre, ta hand om det för ditt namns skull.